Hallå alla FZ-are, vi är igen någon minut senare på grund av samma bugg som förra stream. Jag gjorde mitt intro här och insåg att streamen inte rullade. Jag får väl återigen se om jag kan rulla tillbaka till en tidigare variant av min mjukvara och se om vi kan slippa det. Men i vårt fall så ser jag att vi har Lagos här, vi har Benny, Visual Prick, jag ser Ara, jag ser Emilia. Vad kul att du är här, Emilia. Kul. Tjena Jinx, tjena Fangas, Tykonauterna, Cerberus, Sebastian. Hur står det till med alla FZ-are och varmt välkomna hit. Jag ser att vissa har laddat med glass, andra med öl. Ladda med vad ni behöver för vi ska snart ut på rymdäventyr. Hej Ludvig, kul att ha dig här. Ara säger, detta spel lockar lite med stämningen, men återstår att se hur gameplay ser ut. Jag tycker också det. Alltså trailers och så vidare ser spännande ut. Och att vara ute på rymdäventyr känns ju inte fel. Eller hur? Är ni taggade? Jag är rätt så taggad. Hur är det med Wacker undrar Lagos? Jo, det är så här. Välkommen Micke. Jag är rätt så trött. Jag är rätt så sliten. Jag jobbar just nu med klockan i ett jättestort rollspelsprojekt som jag tycker är skitkul, men har fått en väldigt tight deadline helt plötsligt. Som kommer komma ut som livestream och podd och allt möjligt, där de första materialet släpps imorgon kväll någon gång tror jag. Och Emilia som precis tittade in i chatten, förresten, alla ger ett extra varmt välkomnande till Emilia, för hon är en av skådespelarna som är med och spelar rollspel. Så extra kul att hon är här ikväll och hänger lite. Daniel Eriksson, detta är ett rymdspel. Man ska spela någon form av forskare, vet jag bara. Jag vet inte så mycket, ska jag säga. Jag har sett lite trailermaterial sådär. Det ser spännande och stämningsfullt ut. Men jag kastar min helt blind. Jag har inte spelat alls. Tjena Julia, kul att se dig här ikväll också. Den legendariska Ludvig också här. Och det är väl underbart. Okej. Jag är glad att höra att det ser ut som att det är bra med många i chatten. Vad är ert ultimata rymdäventyr? Tycker ni om liksom när det är den där NASA-punken som vi har fått njuta av i Starfield, eller vill ni ha liksom mer hardcore sci-fi? Riktigt nördigt med liksom högteknologiska saker som känns nästan omöjliga. Vad kommer kunna lyssna på det där rollspelet då? Jo Jinx! Det kan jag avslöja här. Jag är inte här för att göra smygreklam idag, men jag kan avslöja att som podd kommer det komma ut på Spotify och Apple Podcast och alla ställen där man kan hitta poddar nästan. Som YouTube, om man vill titta på det live, eller titta på, för det är en videopodd kan man väl kalla det för. Videoinsats. Så om man vill se skådespelarna framföra detta live, så ska man gå in på en kanal som heter Natural Pengu. Och det kommer att släppas prequels imorgon. På ungefär 1 timme, 50 minuter, 1 timme var, 3 stycken. Där man kan följa de olika karaktärerna. Så det är soloavsnitt från karaktärerna som sen kommer att vara del av rollspelsgruppen. Nog om det. Kul att jag fick pladdra lite på om vad som händer när jag inte FZ-ar. Men nu är det dags att bege oss ut i yttre rymden. Eller vad säger ni? Ska vi kolla först? Jag vet ju att vi har några, vad ska man säga, grafikfetischister i chatten som gärna vill veta hur grafikinställningarna ser ut. Och som ni ser så är det ju epic. Lås på 60 fps. Varför? För att på YouTube så får vi ännu inte något mer än det, så att vi behöver nog inte göra så mycket än det. Motion blur hoppar vi. Den var faktiskt inte på av sig själv för första gången på länge när man startar ett spel. Så lite så Jinx. Om det bara är människor och jordliknande miljöer kan det lika gärna vara på jorden, säger Benny. Rymdäventyr vill jag ha aliens och mystiska miljöer. Tjena No One Lives Forever, varmt och välkommen. Och tjena Tykonauterna. Lager säger allt sci-fi. Så länge det är sci-fi behöver jag ha det. Okej. Vet ni vad? Är ni redo? För nu kör vi. The Dragonfly, a small research unit of the Interplanetary Commonwealth, with a crew of 6, travels the distant regions of space. Okej. Alltså,
Är det en smygreferens till Firefly? Man gör en Dragonfly? Kanske. Finns det någon i chatten som inte gillar Firefly? Tror inte det. Du vill gärna veta varför. After visiting many worlds and exploring numerous planets, the research mission comes to an end. However, on the way home, there's one more task waiting for the crew. Despite the risk, astrogator Novik undertakes the extraction of a rare and extremely valuable mineral himself. Det börjar alltid så här. En mineral, en artefakt. Det är snart de väcker någonting eller hur som går fel. Novik gets the mineral, but at the cost of a broken leg and immense pain. The astrogator's accident doesn't stop the crew from happily celebrating the end of the research cycle. It was a time of creating deep bonds and feeling unstoppable. Victorious, they set course home and go for a well-deserved rest in the hibernation chambers. Är det här det börjar? Gåshud på det! Vi kastas verkligen in i det. Yasna heter vi. Och vi ligger ner men vi kan redan styra i kameran. Tjusigt. Märker ni att huvudet och vår hjälm inte rör sig symmetriskt? Så man får verkligen en liksom illusion av att nacken rör sig på ett sätt och ögonen på ett annat. Otroligt läckert. En liten detalj men jag kan inte låta bli. Nej men Firefly måste man ju älska, eller hur? Kan röra oss ett steg i taget. Alltså vilken känsla det är. Hård. Help. I need help. Base, would you please answer me? Are you there? Hello? Koval? Marit? I saw you a second ago. I think. Dragonfly, come in. My head is killing me. I don't know what I'm doing here. Or where I am exactly. Someone answer me, god damn it. Typ under oss. Eller en backe i alla fall. Okay. Nothing's broken. I can walk. Tjena Max Styrka, hur är läget? Kult med stoftet som flyger. Ja, verkligen. Alltså överhuvudtaget. Vilken scen. Bra insats gör hon också, tycker jag, skådespelaren. Hittills. Bra första intryck. Contact your crew. Okej. I can't hear you anymore. Verkar som att dialogen går på tid så jag bara slänger in något snabbt. Okej. Ska vi reparera radion, tro? Damn it, that's my beacon. Where is it? Låter som att du har fått för första quest. Solid hectobars in the tank. That's enough for several hours. Fy för vad läskigt. Vi har inte vår antenn. Och så bara, jag har i alla fall luft till några timmar. Eller till flera timmar. Men flera timmar är ju ingenting om man är förlorad i rymden. Cerberus säger, vågar jag säga att du aldrig sett Firefly? Ska jag bara ljuga och hålla med? Cerberus, jag tycker inte du ska ljuga. Jag tycker du ska säga, jag har aldrig sett Firefly. Och sen så kan du skratta dig lycklig. För du kommer få chansen att se en underbar serie nu. Must see, verkligen. Filmen är helt okej. Börja med serien, den är fantastisk. Och ge den en chans även om du inte gillar första avsnittet. Rickard säger, inte hört talas om detta innan jag såg det på FZ. Jag kanske har levt under sten sista tiden. Det har nu gått under radarn för vissa, men det har varit med i vissa sådana här spelshowcases. Och jag tycker det har sett riktigt häftigt ut, Rickard. Ficklampa. Nej, är det någon form av... Just like I thought. Nothing. I'm on my
intressant teknologi. Beacon can't be detected either. Det är någon form av GPS-variant då. Någonting att lokalisera saker med. Tjena Lancelot, hur är läget med dig? Let's see if the past me hasn't failed the present me. And let's hope she took notes. Are we on Regis III? Doesn't ring any bells. And my crew have no way to tell me. So I report that I have no recollection of this planet. The last thing I remember. Hang on. Sen hennes skugga i boken. We were already in hibernation. Tänk på alla de grafiska detaljerna. My blackout a side effect of metabolic depression. That would be bizarre. Det är bra med mig maxstyrka, tack. For some reason, our crew split into two groups. The first one set up camp. I wonder if I was with them. Or am I on my way there? Both groups landed in the same place. We took two landers to the surface. Don't usually do this. Maybe the first one broke. The first group explored the ocean with no biologist. It's weird. And the other one, just me, took a different route. Det är detektivarbete nu i början. Leading to... Right. I was heading straight to the camp. You must be somewhere near. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Någonting. I'm gonna head to the camp, but I'll be keeping an eye out for you. Så detta är väl någon form av notebook med quester och så vidare. Då har vi top priority, get to the camp. Past me. You didn't disappoint after all. Oh, I sound like I need to stop doing this. Find your exact location. Hey, crocodile. Where are you? Alltså jag tycker det är otroligt stämningsfullt intro. Lite förvirrad är man, men stämningsfullt, eller vad säger ni? Upp, vi har en zoom. Och vi har ett fokus. That rope. I think it's mine. I'll try to retrieve it later. It might come in handy. Okej. Där har vi ett rep. Vi ska leta efter en krokodil. Men det där, kan det se ut som en krokodil, tro? That doesn't resemble any reptile I know. Okej. Okej. Är det detta som är krokodilen med munnen där då? That has an interesting shape. Of a crocodile indeed. We have the first one. I need one more. Okej, needle eller dog. I'm looking for something that resembles a dog. Är det den som vi såg, det där i hunden, eller hur? Som vi såg tidigare. I found the dog. Jinx, tack så hemskt mycket för att du sponsrar folk med medlemskap. Vad fint av dig. Tack för ditt stöd. Time to hit the road. Okej. Vår journal hamnar i väskan. Min experiment säger det är en walking sim, va? Ingen action, inget med emot, älskar sims för berättande. Jag vet inte om det är en full ut walking sim eller inte. Tack så hemskt mycket återigen, Jinx, för ditt stöd. Otroligt snyggt. Vi kan sprinta. Inget hoppande. Ska vi gå och hämta vårt rep? Kanske korkat och springa och slösa upp syren nu när det ser lite sådär ut. I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope
The data's trustworthy and you're close by. Kolla där. Jag vet inte varför hon började sjunga där, men om det är det hon behöver göra så får hon sjunga på. I think I see our ship. You're not leaving without me, are you? Stressigt att bli lämnad utan syre på en planet. There's water on this desert planet. Där är vi och vi ska hela vägen upp till camp. Ups. Vågar man hoppa här? Det gick bra. P för tracker. Oh, I have something on the tracker. I assume it's no one from the crew, so perhaps it's my beacon. Vi går leta efter vår beacon. Tjena Lurb, hur är läget? Visst ser spelet häftigt ut? Alltså jag har feeling. T för tracker. Försvann det? Nej. Unknown liquid. Ska vi prova att dricka? Vi får gå ner och kolla in den i vart fall. Or another liquid that did not allow the biocenosis to form. Won't be easy to replenish drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. How's it going? Have you checked on Yasna? I was about to. Flashback-dags, eller? My body might be awake, but my brain is still in the fridge. I wouldn't be so sure, my dear. Clearly your sense of humor was first awake. Now, try to get up, slowly. Dr. Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Stämningsfullt berättande. Here, take it and remember the third. Vi får väl kolla om det är en grottalans när vi kommer ut i den här, ut ur den här In small minnet. sips. Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Koval, will you help me here? Sure, I'm coming. This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right... De tror han skojar, men så är de faktiskt inte annat. You shouldn't be walking yet. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. Enough of this. Jag är osäker, Lance, men kanske vill någon vara snäll och kolla upp det. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. This can't be good. Guess we'll find out. But first, here, hold on to it and remember. Coolt med de där flashbacks. Där ser det lite ut som en grotta, eller var det det du tänkte på?
Jag tänker vi får följa vår tracker först. Getting warmer. Beacon. Got you. I found it. Ha. Look for me on your trackers. Just det, nu blir det lättare för dem att hitta oss, kanske. Okej, mot camp. Oops, sorry. Jag har inte varit med helt vid styrningen än. Ska vi gå mot det här som ser ut som någon form av grotta eller öppning? PS5 och Xbox säger Julia i chatten. Det ser ut som en öppning precis till höger när du hoppade ner från klipphällen. Här borta. Okay. Moving on. Ska vi ta en titt? Precis till höger. Jag vill ju kolla in det. Menar du det här borta? Eller så var det bara en illusion av något. All right. No time to lose. Tjena Daniel. Lanslott kollar på mobilen, men här var ju någonting intressant. Utvecklare, kan vi få upp det i chatten också, studion? Tro. Kolla in det här. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too idyllic. There's no dust in the air. The sky is clear and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. Detta är ju fel håll, tror jag, om vi ska till camp. Men vi tar en liten detour. Star Wars Industries. Tack så mycket, Jinx. Jusant börjar labbspela. Continue marking towards the camp. Spelet låter oss inte gå hit nu. Det gör så att vi simmar. Vilka vyer, eller hur? Häftigt spel. Så spelet vill ge oss någon form av blackout när vi inte går åt det hållet som spelet vill att vi ska gå. Continue towards the camp. Jo, vi har förstått det spelet. Vi ska vara duktiga nu. Göra som du vill och inte utforska för mycket fritt. Oj. Det hoppet blir nog lite svårt att klara av. Vi kör inte det nu, va? Huslig med stämningsfull musik, men eller hur? För lite 80-talsvibbar. Lite synten. Varför får vi inte gå hit? Synten påminner mig lite om Blade Runner. Funkar bra i spelet, verkligen. Ni ser, här blir det liksom svart för ögonen när vi fortsätter. Och vi går långsammare. Där är någonting. Kan vi klämma oss emellan där? Spelet är väldigt strikt med hur man får gå, känns det som. Här. Är det en genväg, tro? Aha. Det ser ut som att det var rätt val. Vi får väl se om vi kommer ner eller om vi blir fast här.
Visste du ut som att vår tracker hade någon form av ficklampa innan? Nej. Kolla där. Over 400 meters in a straight line. I see you. Can you hear me? Bra bit av andra. Vi tog ju vårt rep innan. Edge. Kan vi använda repet här, tro? The escarpment is about 10 meters high. It looks like I could slide down. Ooh. Vi slidar. All right. Eller vad säger ni? Om man kan så glider man ju. Nu testar vi. Nej, detta är inte Mars. Regis III hette planeten. De har råkat åka till fel solsystem, förstår jag det som. Emilia vill höra hela hennes sång. Ja, men visst, man är ju nyfiken på vad det är för sång som man ska sjunga. Har den någon... Det hade varit riktigt coolt om man har varit lite hjärntvättad eller iväg på någonting och sången faktiskt är kopplad till något i storyn. Det hade varit kusligt och bra berättande, tycker jag. Så man vet inte varför man går runt och hummar på den här sången. Lab, ta hand om dig. Kul att du tittade förbi. Vi ses snart igen. Vad säger ni? Ska vi gömma oss för sandstormen eller ska vi bara köra på? Snygg design. Spelet tillåter mig inte att springa eller röra mig fort heller, så det känns verkligen som att det tar emot hårt att gå i den här sandstormen. Riktigt bra känsla. Upp. Oops. Vi kör den. What happened? Where? I was heading to... Impossible. I'm much closer to my destination. I must have walked for some time. Sebastian ser en mix av Star Wars och Dune, ja. Jag är inte helt klok på estetiken än. Jag tycker ändå det känns lite mer Starfield på det sättet som astronauterna ser ut. Liksom att det finns lite mer tydliga anknytningar till vår värld. På något sätt. Det känns ju som att detta är astronauter från jorden, nästan. Send a hopper closer to the camp. Find a place to land. Där får vi inte gå upp. Go to the infirmary and do a full set of tests on myself. Hur ska vi komma upp? Jag vill bara fortsätta fram och hoppas på det bästa. You died? Jag vet inte. Hon sa att hon kom närmare campet än där hon svimmade, så någonting rätt måste vi ha gjort. Jag gillar hur vår sikt liksom blandas när det kommer damm och partiklar, och så att ibland ser man inte riktigt bra ut när man får bara navigera vidare. Tjena storkamp. Det går bra. Vi har tappat bort hela vår crew på en stor planet. Vi har fått minnesluckor, så att det är ungefär som vanligt. Hur är det med dig? Kommer lite av sången igen.
heavy and has become too weary. Down you go. Night is not that scary. I remember you. Regis III satellite. R303. Oh. Dags för flashback, så någonting rätt har vi nog gjort, va? Astrogator, sir, crew. Dr. Gorsuch. Känns walking sim hittills så ingen action, men bra berättande. How's the activity? 0, 0 and 2. Kanske vi får veta lite mer om vad det är som faktiskt har hänt. Atmosphere? Nitrogen 78%, argon 2%, carbon dioxide 0, methane 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At least some microbes, and yet we have detected no traces. Yeah, we'll get to that later. Let's finish with the probe first. Air radioactivity? It's virtually 0. The word of paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps are, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant Ja, askkoppen sitter och röker på at skeppet. least explain some of the abnormalities. Det känns ju som någon form av 70-tals sci-fi, eller hur? First, it would be good to know what time frame we're working with. Jag tycker estetiken är cool. Detta verkar ligga i tiden av någon anledning. Det är många som vill göra just den här typen av sci-fi just nu. Mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Besides, the sun's seen better days too. It's almost a red dwarf. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? Boken skrevs på 60-talet, säger Jinx. Ha, där har vi det. But I assure you that Regis III is not without worth. With all due respect, Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Please forgive my reticence. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible. Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Har du läst boken, Jinx? Jag visste inte att det var baserat på en bok, ska jag helt ärligt säga. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay, and how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away.
Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop. And you may start showing symptoms of mild brain damage. Mild brain damage. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the surface. Koval, you two. You're leaving early in the morning. And what about me? You're staying on board, Doctor. But Astrogator. This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis III, if any. Så vi är biolog. Well, if I was ordered to stay, what the hell am I doing here? Som blir tvingad att landa ändå. Har det gått åt pipan för hela vår besättning och så har vi landat själv för att rädda dem. Polsk sci-fi-författare Stanisław Lem. Spännande. Kul. Lite kuriosa. Oh, thank goodness. Not everyone's in the field. This is Dr. Yasna reporting. Do you copy? Tjena Snowflax. Lite lång återblick. Ja, men det är ju ett berättande spel. Just an androbot. För mig gör det ingenting. Jag njuter. Jag slappnar av och tillåter mig att ta min tid. Alltså det här är ju otroligt snyggt. Med lägret. Ser ni hur ljuset slår mot metallen, smutsen och så den här androbot. Androbot, follow my instructions. Androbot? I'm reporting a robot malfunction. No response to voice commands. Cause unknown. Androbot, kan vi få laga den tror ni? Maybe if I... RT? Default position. I don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Den här vill man ju få igång, eller hur? Inte mycket där. Kan vi gå in? Där är någon som lever. Artie! Ska vi få svar, tror jag. Dr. Krauter. Den legendariska Mr. PJ, god kväll. Hur är läget? Doktor. Hur är Talos Principle 2? Måste man spela det? Vänta, han har visiret uppe. Den är det. Då är frågan, har han fått slut på syre eller har han gjort detta medvetet? Doktor, please. De pratade innan om hur hjärnan som man skulle få hjärnskador. I report that I've located Dr. Krauter. He's in bad shape. I'm going to examine him now. Excuse me. Yasna, can you hear me? Astrogator. Finally. Svar på I've been någon. listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. Glad you didn't lose your head. Wait, please. I need to reconnect. Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Vad har en fungerande radio? Point,
As I understand it, there's only Dr. Krauter at the camp, and he's not well. What happened to him? I was just about to examine him. Dr. Krauter, please don't be startled. I need to take your hand. Temperature normal. Pulse 2. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the doctor. Intressant. Det känns ju som brain damage, eller vad säger ni? Mild hjärnskada. Jag skulle nu kalla det för värre än mild. Rickard säger att Talos Principle 2 är helt sjukt magiskt. Jag får nu definitivt kolla in det. Hade velat streama det, vet inte om det kan bli av, men taggad på det är jag, måste jag erkänna. His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Do you have any idea what's wrong with him? Akinesia, mutism, impoverishment of mimic movements, and reaction to stimuli. These are all symptoms. Han verkar ha sitt eget inre party, ja, vem vet om han har smakat på någon lokal svamp han har hittat. We need to quickly perform a complete set of tests and focal plane tomography of his brain. Otherwise, I won't be able to say anything more. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lander. We need to get you all on board. Everyone, not just Dr. Krauter. Okay, what should I do? Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have 3 more people to find, and you still need to designate a place for the landing. Hello? Anyone else here? I found Dr. Krauter. Loggbok. Kanske en ledtråd. It's not. Initial analysis of the samples revealed nickel, iron, manganese, beryllium and titanium in the composition. I would give a lot to understand what it actually is. Quick theory. A giant nickel-iron meteor splashed into the atmosphere of Regis III, melting its surface millions of years ago. No, wait. Scratch that. The shape of structures contradicts it. Mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. You followed those deposits of metal. The most important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Noting. 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Okay. Are you looking for the detector? Yeah, just a sec. Här har vi den, va? Got it. Please make sure it works. I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Oh, wow, kolla. Around that's already broken. Touché, sir. Kult. Okay, checked. I'm leaving the tent. Vilka tänkte lira Invincible om det får fina betyg. Lagom mystiskt. Jag har fått bra första intryck. Det är så otroligt lätt att röstskådespeleri i sådana här spel blir liksom cheesy och antingen för passivt eller överdrivet. Men jag tycker att hittills har skådespelarna gjort bra insatser. You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely and secure Krauter. I have everything I need. Just... Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. Mr. P, din legend. Tack så hemskt mycket.
Yasna, what are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? If the androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Proceed as you deem fit. Vi väljer själv. Find the relay in the camp. Det såg vi innan där uppe, eller hur? Tjena också, Gara. Hur står det till med dig? Spelet är stämningsfullt och spännande än så länge skulle jag säga. Vad säger ni andra som tittar? Jag har fått ett bra intryck. Något långsamt, men det stör mig inte. Det passar. Det är du som är... Nej, det är det verkligen inte, Mr. P. Du kan vara. Tack för ditt stöd. Har vi någonting intressant här inne? Fascinating. Did you find anything, Doctor? Nice specimen. Oh, it's still alive. The fish Dr. Gorski caught. Do you remember? Yeah, I remember. Something. Flashback. Fisk flashback. Håll i er. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. And Novik? Is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. The ocean, wind, sand. My suit is pinching and cramping just at the near sight. Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. Kul, bra dialog. Enjoying everything that's around us was almost I understand how you feel, Koval. After all these years, I miss home too. Is it that obvious? We come across as, well, erudite, but at the end of the day, it's simple longing that speaks through. Well, a little obvious. We have to examine the composition of the ocean, not the... Collect the mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honors? Koval, where are you going? Over. For a little, Probe in the water. quick Switching the manual. I'm gonna take a look around. All right, Koval. Distance, I'll allow you to go on 100. this recce of yours. Copy that. Thank you. You're too soft on 300. I know. 500. Damn me. Am I seeing this right? Dr. Krauter, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like... Koval, did you hear school that? of fish. They found something. I'm coming. Man ser bara här på den lilla radion hur de rör sig. Emilia säger, gillar spelet så här långt, det är stämningsfullt. Och det gör mig nyfiken på vidare story. Man vill ändå veta lite vad som hänt fast att det rör sig lite långsamt. Man blir lite... Jag tycker nästan det blir bättre och bättre. About time. Here, take a look. Rickard, njut av Talos 2 och tack för att du tittade förbi. Come on. We're talking about an artificial robotic gizmo. Right from the pole. As soon as I swim it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna? What do you think? It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Come here. One more time. Got it. What did you do? I had to electrocute it. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. Kör lite taser i den så han kan fånga fisken. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, Yasna. Tjena Ax, definitivt spännande skulle jag säga. Och jag, Mr. PJ, förtjänar mer än en t-shirt. Han fick i alla fall en kram av mig på moderskeppet, den är hjälte. Kanske en titel i forumet hade varit på sin plats, tycker jag nog.
Där har vi vårt trasiga relay som det ju står i boken här att vi ska fixa. Nej, det står inte längre. Här. Top priority, get to the camp. Vi är ju in the camp just nu. I've got bad news. Our signal is far too weak to restart the Androbot. The relay malfunction? Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Please search for it. Hur är läget med dig, Björn? Kul att se dig här. Och jag vet inte om det räknas som en indie-titel eller om det är något mellanting. Nu ska vi försöka laga relay. No luck. They're not in here. Stänger såklart efter oss. Vi är ju ordentliga rymdforskare trots allt. Vi hade ju ett verktyg. Det är den. Vad hette den andra skannern? Ska vi kolla på inställningarna och vi kan plocka upp den själv. Controls. Interaction. Detector. Var det var? R. I have the extra relay. Ah. Excellent. The signal should be back as soon as it's turned on. Ja, just det var där. Jag tänkte det. Jag tänkte det, Björn, att jag redan hade hälsat på dig en gång. Men välkommen tillbaka in i chatten igen. Och ja, det är kul med rollspelsprojektet. Visst är det. Very good. Assist in fixing the Androbot. Vi ska fixa Androbot. What happened here? Is it gonna work? We'll see. I rebooted the systems. That should help. Good. It's receiving instructions. I don't know if the Androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. The positronic brain has correct readings. Receptors. Tjena Uber, kul att ha dig här idag. Som alltid, chatten, vi har en legendar här. Nu får ni skärpa er. Spelet är spännande, Uber. Det har mystik och bra berättande, bra röstskådespelare. Snurr på huvudet. What? He moved. Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed. Well, you can see that he really wants to go, but still can't. Please check his legs. Could be the servo motor. That's it. Gosh, you tin bastard. Thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. That's an order. Yes, sir. In i kartan, find the rest of the crew, ser vår bok nu. Är det hit vi ska eller dit? Det är frågan. Storkamp, jag är stor del av att spela in en stor, vad ska man säga, livestreamade rollspelsäventyr och rollspelspodd. Vi kan prata mer om det på Discord sen. Jag berättade lite bara i början nu. Jag har haft tuffa dagar när jag har jobbat dygnet runt mot en stor deadline. Och nu händer det snart. Det låter mig bara hoppa fram och tillbaka mellan här. Get to the camp har vi som prioritet där. Då har vi liksom... Yasna, focus. What now? Find the rest of the crew.
Han står och stampar. Där står någonting där borta. Vi går bort och undersöker. Jag älskar stilen. Ja, men visst är den läcker. Björn och röstskådespelat allt i hela spelet. Björn, är det sant? Vilken talang du är. Uber är sugen på detta, det förstår jag. Det var ett ljus bara. Ska vi röra oss in i... Search the excavation area. Vi är här och där är excavation site. Men vi är väl lite på väg på rätt håll då, tänker jag. Upp här och sen till höger kanske. I found the area marked by Dr. Krauter. There's no one around. What do you think? Can we land the hopper safely here? I think so. Solid ground. A large flat area. Det är nästan ut som någon gas eller något i partiklarna. Sen är det gröna eller är det ett damm? Air accessibility is paramount. Yes, it's relatively clean. You can send hopper, sir. Skickar de ner en sån där hopper nu? It looks like the rocks at the landing area. The ones drawn by Krauter. The doctor marked a waypoint. I don't recall. It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Vad kallar vi den? Vad säger ni? Twins, Bones, Titans. Vad kallar vi detta märke för att känna igen oss? Nu får ni vara snabba. Jag kör på PC just nu, maxstyrka. Titans kanske låter kul. Ska jag låta er bestämma eller ska jag bara köra? Vad säger ni i chatten? 3, 2, 1. Är det någon som bestämmer? Är det någon som bestämmer? Bones, Titans. Björn var först. Det blir... Oj, nu är det många som har åsikter. Twins, Titans, Bones. Twins. Vi har flest twins. Det får bli det. Nästa gång blir det den som är först. Affirmative. I'll write that down. One more thing, Astrogator. The twins are almost white, unlike the environment around them. Yes, thank you. That's valuable information. Be useful in navigating. Vi ska fortsätta söka efter vår crew. Vi berör väl oss till excavation site då helt enkelt. Tror ni det kommer börja bli läskigt? Alltså tror ni det kommer bli skräckigt spelet? Eller kommer det mest vara så här mysmystik som vi upplever just nu? By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Jag sa ju det att det skulle vara en artefakt. Alla våra rymdspel. And did he? That I don't know, fortunately. Vi ska väl gå nära artefakten, eller vad säger ni? Det brukar vara säkert. I'm in the right place. Understood. Please continue. Got someone. I'm following the signal. The tracker. Ax hoppas på lite mer wow och spännande känsla. Ja, men det hade väl varit kul om det hade kommit något lite... Vi behöver ta oss uppåt. There's something on the ground. Är det en journal? It's a journal. Geological cross-section. Measurements. These are Merritt's notes.
We must focus on both water chemistry testing and geological drilling. Okay. She must be somewhere close. Please search the entire... Layers of sedimentary clay interspersed with blackish red substance, not geological, not planetary. Millions of years old, at least. Det är nu vi börjar få lite sån här läskig forskning, eller hur? Cosmos Solidary Alliance, Interplanetary Commonwealth Headquarters, Space Division Solar System. Dear Dr. Merritt, this is in response to the latest interplanetary conference. We would like to offer you a promotion in the future expedition Obelisco 3 as an astrogator. Your skills and overall performance in previous missions proved to us your readiness to take the next step in the space journey. We would be delighted to receive your response as soon as you are back from your current mission. Okay. Promotion. Är det hon vi ska hitta nu här borta då, är frågan. Här kommer man hem efter en feedback-helg till mitt spel. Och vad får man se? Bästa wax on the air. Tjena Mattias, välkommen. Ditt spel, man blir nyfiken. Kan du inte berätta om ditt spel, Mattias? Kul att ha det här. The signal's coming from a cast of backpack. Lancelot tycker det är tråkigt att sitta i hamnen, men kul att vi kan göra det lite sällskap i alla fall. Find Merit. Hennes ryggsäck är här, vi får inte gräva upp den. She's here. I found her. What's her condition? Merit! Wake up! Wake up! Do you hear me? Dr. Merritt? No vital functions. What's I going need on? to. 1, 2, 3. Come on. 1. Nu blir det lite allvar helt plötsligt. Don't do this to me, Merit. Don't. Please. Lift up. Merit. Beg you. Doctor. Yasna. No. That's enough. Enough. Merit. Ska vi ha en sån där svimning nu igen, tror jag? Astrogator. She's. I know. Doctor. Yasna. We have to find the others. Please give me a minute. Of course. Ja. Det laggar lite familia. Okej. Ni reder ut om hon har hamnat efter i tiden. Fint att ni hjälps åt med tekniken. Att få vara på stora tvn känns ju lyxigt. Hej alla som tittar. Klart jag kan berätta, men då skulle jag kapa hela chatten. Man kan väl sådär summera det som ett klassiskt pen and paper rollspel satt i en dystopisk framtid där man antar rollen av en av galaxens utstötta invånare och kämpar med oddsen på att skapa sin egen plats i ett oförlåtligt universum. Mattias, snälla skicka mer om detta till mig. Hur långt in är ni i spelet? Det låter ju underbart. Är du sugen på att någon som är duktig, är det ett indiespel eller är det större? Everything will be fine. All fine. Om det är indie och du vill ha någon bra som ska täcka det, så skicka till mig på Discord så ska jag connecta dig med lite bra folk. Yes, I think so. You should be close. Okay. Do you think Koval? Let's not assume the worst. You'll find it, Doctor. Alive. I'm sure about that. En av våra vänner är nere. Someone's here. Uppför. Hur ska vi kunna ta oss upp i den riktningen? Ni säger att där är någonting till. Är det den andra, tror jag?
Nu börjar det ändå bli lite mer ödsligt med de här döda kompanjonerna och liksom så fräcka miljöer de har byggt upp. Oh no. Yasna, status. Koval? Don't do this to me. Not you. You're alive! Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Okej. Parameters Är han också hjärnskadad, tror jag? completely unresponsive. Koval? Koval? His eyes are so empty. Just like Krauter's. Koval! What the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Krauter's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Yasna, I'm listening. please look around for his journal. En person dör varje gång jag hämtar glass. Proverb från 2023 av Mr. PJ. Ja, det är ju det. Det är farligt att hämta glass när man kollar streamen. Men nu hittar vi en som var levande. Förmodligen rätt så hjärnskadad, men vid liv. It's everywhere. In pieces. Not good. Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. I'll go over them, but it may take a while. Have you found it? No, it's nothing about Dr. Gorski. Det finns liv på planeten, ser ni? Found them. Surprisingly accurate. He wrote down Gorski's. The structures branch underground. Oh. Doctor? Will be pretty hard in 1G, but the gravity here should make things a tad easier. Vi får skriva ner allting. Got him. The Abdabon with Krauter is also on its way to the site. They'll need short. The lander's already descending. Damn. I have a bad feeling. It won't break into pieces, right? The descent is proceeding smoothly. Don't worry. Ta hand om dig, Lans. Tack för att du kom förbi. What could have led to all this? Krauter, being married, now Koval, an unprecedented degradation of equipment, recurring connectivity issues. It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest for some reason. It's crazy how everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospheric or magnetic phenomenon. Wouldn't something like that show on the charts? All those measurements Gorski took? I remember. Maybe he made a mistake. Åh, en till robot! Eller är det samma robot som har gått hit för att hjälpa? Vem vet? Den har fungerande lampa. Okej.
Aha, har roboten hämtat liket? Var det de sa? Nej. See you up there. Det är vår crazy doktor. Only Gorski's left. We might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. I'll go back for Marit's body first. Take her to the lander. But Yasna, Dr. Marit is already gone. What if we also lose Gorski? I've made up my mind, Astrogator. I can't leave her like this. Okej. Take the body to the lander. Minns ni var hennes kropp låg? Vi borde kunna hitta det på vår tracker, eller hur? Det var inte så långt. Ska vi gå tillbaka, va? Kanske. Jag och mitt icke-existerande förmåga att navigera. Oh, I've already been there. Minns ni? Höger eller vänster? Är det här nere hon fanns? Eller har vi varit här? Detta känner jag inte igen alls. Jo, här är metallgrejen, såklart. Jag är dum. Hon ska ligga här någonstans. Lite uppåt. Det var superläskigt om kroppen inte finns längre. Då hade det varit rätt så jädra obehagligt, om jag får säga det själv. Mattias, oroa dig inte för det alls. Jag tycker det är spännande med ditt spel. Och som du vet sysslar jag mycket med rollspel också själv. Så skicka teasers till mig bara. I should move. Oh, there's no time. Liket är kvar. Ska man vara lättare egentligen, va? Tänk om den hade flutit i luften och typ varit besatt av någonting. Eller rört sig på riktiga Come in. How are you feeling? konstiga sätt. So, I'm managing. Somehow. Forgive me, but I need to know if you're ready to continue your mission. Ready? Well, I don't think we have much choice in the matter. There's only one way forward. Jag tycker ändå det är något fint att vi går och hämtar hennes kropp och får hem den, eller hur? I've served with Dr. Marit for over 2 Jag tror man kunde välja själv, men det hade känts fel att bara låta kroppen ligga kvar. Many of us rely På något sätt måste den. Och den kanske har viktig information. Liksom, vad hände? Varför dog hon? Hur dog hon? Quarters offered her a promotion. She would have been the first. Hade ni lämnat kroppen eller hade ni tagit med den? Commonwealth. I had no idea. Doesn't matter anymore. Really. Not entirely. Marit will be awarded posthumously. I'm taking you at your word, Astrogator. This could pave the way for others. And that's what she would have cared about the most. No doubt about it. Nästan framme med den här tunga kroppen. Tänk vad psykande. Man vaknar, kommer inte ihåg någonting, har långsamt flashback. Har långsamt liksom upptäcka att ens vänner är hjärnskadade, helt väck eller döda. Och liksom allting bara faller sär och sär. Så samtidigt som man kommer ihåg saker så blir det bara värre och värre. Please take good care of her. Of course. Dr. Gorski's next. Let's hope he got out of danger. Och där sitter de och It'd be good to know dansar i what sina we're talking about. hjärnor. Follow Dr. Gorski's track. Jag vet inte vad Dr. Gorski's track var. Är det här någonstans?
Eller någon annanstans. Beetle hopper. Låter som en helt vanlig måndag. Ja du. Är det här vi ska undersöka i denna hörnan eller ska vi liksom någon helt annanstans? Still here, if you're wondering, sir. It all just takes longer than Det expected. verkar ju som att det finns någonting hit också. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together. Ser ni flaggan? I'm leaving the excavation site. How did he come down? Sovski, visst är det ett intressant spel? I've got Gorski's signal. Visst har det någonting? It's unlikely to be him. Then who? You were correct, sir. It's just our probe. It looks inactive. Can't be completely broken if he picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides, you'll see. You'll see? Okay. What is you'll see? Opening the probe. Turning the systems on. No, stop. Wait for my instructions. There's a button on the left side of the fuse box. Hold it, and then turn the dial again. Now go ahead. Slide records. Correct. I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malice, extrema remedia. Let's take a look. Kult. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. They reported as much. Wasn't until the fourth day that comms failed. Det är fisken som de fångar. I recognize these structures. This is where they began to dig. Precis, Mr. P. Jag tror det utspelar sig på 60-talet. Det är baserat på en bok som Jinx nämnde tidigare och den är skriven på 60-talet av en polsk författare. Hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Retro sci-fi, verkligen. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead. No need to shout. EM-fil. I'm just Electromagnetic chaos. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Checking. Still high in the slide just before. And earlier, quite normal. De är ju bara låga. Så letar vi efter någon form av elektromagnetisk kaos.
Det känns som att vi är färdiga då. But there's nothing except dunes. Sand, a few rocks. Soma-vibbar, ja men lite. Shadow. Another sandstorm, I guess. All right, Doctor. Just det, den där skuggan. We turn on the fuses now. We'll take the probe with us. Good. I've got it on my radar. Now I can give commands to the probe. And? What do you see? Is it working correctly? If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. That's exactly what I'm doing. You have a keen eye. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Oh, it'd be nice to have some company. Ficklampa på den också. One second. That's odd. There's no data in the probe's memory. Jinx kan 3 öl på polska. God dag, tack och bakpulver. Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? Huh. A name for the teleprobe. All right. Okej, chatten, är ni med nu? Copy that. I'm listening. Bee, Ball-E eller Luna. Jag tycker spontant att Ball-E var rätt så roligt. Vilket av de här 3 namnen tycker ni vi ska satsa på? Emellanåt så läser jag en kommentar från Emilia. Någon mer jag som blir misstänksam när man får kommentar som jo, vi har med den här tekniken som du inte kände till trots att du var crew. Eller har bara spelat för mycket rollspel. Nej, men man blir ju lite misstänksam. Man undrar ju var det här kommer ifrån, eller hur? Ball-E, säger Visual Prick. Det är många som tycker om Ball-E. Vi kör Ball-E. Enter Ball-E. B-A-L. Alla i chatten är överens. Man vet att det är en bra söndagkväll när man får hänga med Ball-E. Flying measurement center at your disposal. Okej. Den verkar haka på oss. Det blir nog bra. Rantare säger rätt bra att spelet inte är på svenska. The only surface structure of The detector's measurement is very clear. I'm going straight on. no crossroads, branches. Not yet. Massor här ju. Thick, tangled vein. Varför tycker du det är bra att spelet inte är på svenska? Kolla här. Sen att det går någon stor metallgrej genom marken. I guess I found the first point. You guess? We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. All right. What happened next? The structures branch underground. G checks the right branch. Massive vertical exhibit, it protrudes above the surface. Water tank, underground structures. The biggest one yet, inside hill. 150 meters flagged. Visible zoom point 4. Okej. Är det så att vi måste följa den högra grenen då? We followed the branch to the right. Så vi får väl gå till höger då också, antar jag. Kul! Visual Prick förklarade varför. En ball som flyger. Ja, ball är... Ja, men då hade det nu hetat elektrokulan istället. Kanske inte bättre det, vad vet jag. Mr. PJ tycker det är dags att tumma upp om man tycker om streamen. Jag håller med. Kan vi få se lite tummar upp, mina fantastiska FZ-are?
Proben har hittat någonting. Massive structure. The probe detected something. See that in the readings. What is it exactly? The structure from the notes. It fits the description perfectly. Well done, Bully. I knew I could count on you. Well, we didn't bring it to the surface for no reason. Even in the first stage procedure. And now I'm going to apply for my own. As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. All right, how about that point? What does it look like? What caught the doctor's attention? Vi kör kind of organic but made of metal. It looks like some kind of organic formation. A root system? Maybe these structures have the ability to expand. Tjena Gonzo, för denna gången då. Nice. That's the problem. They look organic, but they're not. Taskig barndom om man hade fått smeknamnet Elektrokulan. Ja, The next kanske point, det. the third one is a metal bundle running along the bottom of some water reservoir. Okej. An object as such should be easy to locate. Vatten. Vi följer vägen och ser om vi hittar den här. Vi följer de här metallledningarna under marken. Sollan Andersson är redo med tummen. Kul att du är här också. Rantare, tack för tummen. Lite impad ett sci-fi-spel där de inte pillar rör på allt som är suspekt. Ja, ändå. Nu sjunger hon igen på den där sången. Ja, man är ju lite misstänksam. Vi får väl se vad det här slutar i. Jag ser en vattenmassa. Och sen är den här stora strukturen här som går ner. Det här är ju jättehäftigt. Alltså jag tycker detta är hur spännande som helst. Was mentioned in the note around the third point, and I have a matching object here. All right. So how many are left? 2 points, or at least that's what he told Koval. What he did next, it's hard to assess. Well, the battery in the detector lasts for only a few hours, so he couldn't have gone much further. The fourth point is a structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Sounds like a crucial node in this whole system. Då ska vi upp först backe, va? Jag antar att vi inte kan gå i vattnet här. Hur coolt är inte detta? Kolla vad snyggt. Jag vet inte om detta är fel håll, men det måste ju vara hit. Fotspår. Gotcha. I found his tracks. Finally, some tangible evidence that he was going this way. Good. It's downhill. Ser ni att det är något som lyser här under stenen? Sure, Astrogator. The next point is at a height of approximately 100 meters. Definitely uphill. I think we have the fourth point. I confirm. It's the fourth one. I see our flag. I think I'll catch up with Dr. Gorski on the other side. Well, that wouldn't be such a bad scenario, right? Of course not. Though I wouldn't mind if we Bra bumped bit att into ta each sig other upp. before the climb. Ska vi egentligen få använda det där repet som vi hittade så fint i början av spelet, tror? Är det någon form av lava? Kolla in. Äggpillare. Ja, men visst är det ett intressant spel. Jag känner lite så att så fort det börjar kännas lite sömnigt The structures undergo noticeable changes here. så At this rate, I don't know what else. tycker jag att det helt plötsligt börjar leverera lite igen och göra mig nyfiken igen. Width, complexity level? In every aspect. Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all.
Nu måste vi hitta en väg upp. Här. Det är en bra start i alla fall. Men 100 meter är ändå en bra bit att klättra i den här terrängen. Lite småintressant trivia. 91 släpptes ett program kallat Rymdresa. 91 är ju ett väldigt bra år. Det sägs ju att de som är födda 91, det är ju människor man kan lita på. Det har jag hört talas om. Är det någon annan som har hört talas om det? Släpptes ett program kallat Rymdresa baserat på boken The Invincible. Intressant. Mosig hjärna. Sov gott, Mattias. Ät gott och sov gott. Vi ses snart igen. Tack för att du ville komma förbi och säga hej och hänga med oss i streamen idag. 3, 2. Varför räknar han ner? Yes, they're on their way. Thank you for your assistance. Without your help, it would have taken much longer. What's the plan for the second flight? The same place? Psykande att han bara började räkna ner utan att berätta varför. 3, 2. Jag tänkte nu kommer han förråda oss. Nu kommer det hända något riktigt sjukt. De som är födda 91 är 10 för unga. Ursäkta? Storkamp, ursäkta? I've reached the top. The doctor discovered something new from here. Something he called bushes. I've heard that term before. In their conversations between Koval and Gorski. Well, Yasna, Kolla de här. you're the one who reported it to me. Här har vi massor av det. You landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. Wait. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Copy that. I'm sending the probe. Okej, vi skickar iväg vår probe. Dags för kikaren. Hur länge vi kör ikväll? Jag gissar ungefär en halvtimme till, prantare. Vi får se, vi hänger i oss. Håller i oss och köttar på. Där är punkten. Black bushes. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's going to be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable, yes? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. It'll guide you along the defined path. The calculations will only take a moment. A few minutes. Ska vi bara stå här och vänta på en probe? Ja, då börjar det snart hända grejer. Kolla det där avståndet ner. Där vill man ju vara försiktig. Hi, Bolly. Okej, vi följer efter Bolly. It's a clever device, this probe of ours. Hey, can it fly for this long? Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Well, let's not exaggerate. Of course, I wasn't being serious. However helpful they may be, they're still... Där så är det mycket kisssnack i chatten. Vi ska inte kissa i lavan eller från bergskanten. Utan jag tror vi bara följer den här roboten nu istället. Är det UE eller Unity-spel? Jag säger att jag vet inte, men jag tycker att min gissning är att det känns mer Unreal än vad det känns Unity. Men jag kanske har fel. Som man har ibland. We have a problem.
Something serious? I already mentioned the faulty machines, right? Well, the route determined by the algorithm goes over a chasm. I can repeat the command. No. I'll go around. Unfortunately, this is an outdated model. Such mistakes are inevitable. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially. Exponentially? Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible. Man vill ju veta vad som har hänt med dem som liksom är helt väck. Är det bara syrebrist som har gjort dem hjärnskadade eller har det hänt någonting annat? Well, everything indicates that the clear distinction between humans and robots will soon disappear. And then what? We won't be limited by our own abilities. Robots will excel in areas where we either cannot or do not want to surpass them. To put it bluntly, Unreal, säger Björn. Men du hade ju rätt känsla. And we'll just sit in the warm privacy of a laboratory? Send them to the other side of the universe? yeah, that's one example. Well, I don't know. Shh, Astrogator, can you hear that? What am I supposed to be hearing? That's the point. Nothing. Silence. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. Sen att det ser ut som någon värme eller någonting som kommer ut från de där svarta. Eller någon form av energi. Det ser ut som att de utsöndrar någonting. These bushes are kind of weird. You better stay away, Doctor. I'd like a brief description. Just keep a distance. Allow me to use a language. Weird Bushes. Det låter som ett albumnamn, eller vad säger ni? So they look like pituitary, brush-like formations. Idag när jag spelade Talos 2 så upplevde jag höjdskräck. Och jag är en sån som hoppar från plan med fallskärm. Riktigt weird. Fick lite sån känsla när du klättrade runt där precis. Har vi fler som får höjdskräck i spel? Jag är ändå relativt okänslig för svindel i spel. Men det är intressant att du kan hoppa fallskärm och så och ändå bli svindlig av spel. I VR har jag upplevt svindel. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So we will most likely lose contact too. Possibly. Well, there's only one way to be certain. Okej, vi går igenom de här konstiga svarta buskarna. Och tappar radiokontakt till ett ställe där någon som aldrig har kommit tillbaka. Det känns som en klok idé. What can go wrong? Liksom. Roger that. Kan vi göra någonting? All systems work. Altitude 5,000. Ignition 10%. A record data dropout, but otherwise still looking good. Entering final. Copy. Entering final. Storkamp går och lägger sig och tar hemligheten med sig till sängs. Sov gott. Astrogator, can you hear me? Loud and clear. Any side effects? Landing wasn't too hard on you? All good. Spine still in one piece. No signs of overstrain. Not even shortness of breath. Perfect. Hopefully the hike to camp goes just as smoothly. Okej. Det hände automatiskt. Visibility? 100%. The dust has already settled.
I've located the second lander. Our people are still on this planet. Ah, very good. I was afraid they might try to fly off, which wouldn't be the best idea given the loss of communication with Dragonfly. Sir, something's wrong. What is it? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew, Doctor. Right. Oj. I'm inside. And? How is it? Inte så bra. Even if they wanted to, they couldn't go back to Dragonfly. Their lander looks damaged, to put it mildly. Or more accurately, it seems like a storm has passed through it. Understood. I mean, I don't understand how it happened. But that means... Hopper is the only vehicle that can take us home. Affirmative. Right. Well, then we can't afford another mistake. I'm taking the lander into orbit. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. Astrogator, I don't know what we expected. Coming here at the end of our expedition. The equipment is barely working. If it works at all. And you, sir. You barely escaped alive. Okay, I admit that we have a very successful campaign behind us. But I feel like we've used up all our luck. And now, we're asking for trouble. It's just one planet too many for us. Which doesn't change the fact we're here. Let's focus on completing this mission. There won't be another. It better be that way. We have the right to Wow. at last. I'm afraid I'm unfamiliar. Kolla vad vackert. Det här har vi inte sett nu när vi har varit liksom i nutiden. Men kolla här bak i tiden. Continuation of the mission endangers the lives of the crew. The provisions of the imprimis homini law apply. First and foremost, the safety of people is what matters. The situation is bad, Astrogator. Though it wasn't much better at the beginning of the mission. Whoever sent us here didn't care Var det inte about our häftig safety utsikt? at all. Enough! Please don't put me in an even more difficult position. Rejecting a new mission and questioning the validity of the current one are two different issues. And you're one step away from disciplinary action, Doctor. Copy that. Over and out. Röstskådespelaren som gör Astrogator, vår chef. Damn, you were right, Cobble. It's beautiful here. Påminner lite om pappan i Umbrella Academy. This is where they searched the ocean's biocenosis. Meaning, where they call that fish, right? Yeah. They stopped here first, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut towards the east, straight to the camp. Copy that. Heading east. Okej. Så vi ska inte ens gå ner där. Måste vara Jared Harris, men kanske. Landar i Kalifornien. Det landade i rymdvarianten av Kalifornien. They stopped for a break. How do you know? Are there any signs of the crew? Cigg och mat. I found a cigarette butt and a pack. Someone was smoking here, So, they didn't give a damn about the regulations. disrupting the ecosystem. Kolla fotspåren. I understand you want to minimize the effects of our interference. Kolla vad snyggt. Det har jag inte lagt märke till innan. Ser ni? Explain to you the dangers of igniting a dusty atmosphere. Preserving the integrity of Regis III's already extinct ecosystem is not a priority in this scenario. Negligible, actually. Security procedures exist for humans. The rule of integrity is for the sake of everything alien to us. Excuse my interruption, sir. Can you please confirm that I'm on the correct route? Yes, I confirm. This rate will reach the camp within an hour. So, continue. You say yes. Visual sett känns som att grafiken gick ner en snäpp. Kanske blir tuffare för datorn att rendera det här området. Det känns som att det är mycket här att hålla reda på. Vem vet? Always? Are
we really that self-righteous? Of course, Doctor. This route may be faster, but it's not the easiest. Anyway, back to our conversation. In the end, the strongest will survive. Isn't that how evolution works? Not in a biological sense, astrogator. Besides, I'm not convinced if we should interfere with everything alien to us just because we can. Doctor, interference is at the heart of human nature. Man would still be a monkey if he'd only looked at trees instead of cutting them down. Yes, we have a nasty nature. I can't argue with... Klarat genvägen verkar det som. Jag älskar grafiktramset som pågår i chatten. Går vi förbi de här svarta nu igen? Ser ni? What is this? Detta är ju en tillbakablick som vi spelar, tror jag. Om det inte är så att man inte vet vad som är nu och då, framtid och så vidare. Artificial plants? Is spontaneous growth possible with this type of structure? I feel nauseous. Suddenly. That's not it. I feel darkness. Hello. I feel darkness. Alltså man vill ju upptäcka någonting nästan obehagligt, eller vad säger ni? Men de här mörka... där tuppar vi av. Snyggt klipp. Jag gillar det här berättande formet, hur vi får se lite dåtid och minnas så att man, hur de väver ihop det på ett fint sätt. Are you there? Over. I guess that's a no. Så ingen signal längre. Is everything all right? Yes, all good. They're already in the infirmary on life support. You found them in time. Yes. Maybe them. But Marit. You're too hard on yourself, Yasna, as usual. But if I... Please stop. If it's a very cruel word, you don't deserve its taunt. I confirm. Gorski was here. Är det dags att klättra igen? That's a good sign. Since he left it, he intends to come back this way. Nice. Why hasn't he yet? Snygg mekanik för att klättra ner. Going down after him. Alltså men ni tramsar i chatten nu med NFT och pixlar och allting. When it comes to Marit. Nu fokuserar vi på spelet. Yes, I am considering that as a possibility. Mitt kära community. Yeah, a report. One sec. Det är väldigt högt upp. I'm at the end of the rope. Isn't that good? Ännu längre ner. Not at all. What do you mean? Damn. Oh, that's the last thing I need. Oh, I'm stuck. I'm hanging with my full weight on the rope, away from the wall. Oh, I can't go up. Nothing to grab onto. Kan inte druiden? No, it won't do much good. There's still a fair few meters left to the ground. Kan inte proben låta oss glida lite på honom och dämpa fallet? Bolly! Kom och rädda oss! Bolly! I can just jump off. Is that safe? A substantial fall on unsteady ground. This is hardly a maneuver that I would Vi löser describe as framtidens safe. teknikproblem. Tack. Tack, Mr. PG. Take a moment to analyze the situation. I'm thinking
If Gorski went down this way and didn't break anything. Yeah, we don't know that, Yasna. He could keep going even with injuries. Well, I'm not hanging here forever, if we still haven't come up with anything. There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. Astrogator, as much as I love complex analysis, I'm really sick of all this hanging. Ett Minecraft-vattenfall, eller hur? Ingen minns en fegis. Nej, visst är det så, Mike. Nu kör vi. Eller Micke eller Mike. Nu kör vi. Nu kolla! Det var ju exakt detta jag sa. Att Borley kommer att rädda oss. Det är inte en söndag om man inte har flugit på Borley. All right, let's give it a try. I'm entering the instruction. You must guide me. Hur många meter? 2. 1. Kör 2. 2 meters forward. Stop, that's enough. You have a really good eye. Exactly 2 meters. Bra. Is the maneuver? You could say so. I fell from a lower height. It was a soft landing, though. Like a boss. Där ser ni, mina kära FZ-are. Om ni någon gång behöver hoppa från en hög höjd så är det bara att hålla tag i Borley. Even then, Dr. Gorski was walking alone. This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. Dr. Gorski, not to mention the alliance. Well, if we're looking for something on this planet, Häftigt. this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. Är det en alien-stad vi har hittat, tror? Borley. Kan jag få mer Borley-hejar upp i chatten? Jag tycker vi ska ha lite mer hepprop på den fantastiska Borley. And at worst, He's just finishing it up. Though it all depends on his activity. if I remember correctly, the atmosphere here is breathable. Basically, yes. Dr. Krauser, however, warned that the methane content... I know. But the effects won't be immediate. That gives us a few extra hours. Okej. Så vi börjar få slut på syre. Det är väl en klassiker. Den här som är liksom en forskare som är så nära att upptäcka någonting och bara fortsätta köra lite till. Sen så brinner lågan ut. Måste ju vara någon annans. Tjena Dirvir. The load bearing capacity of this place is difficult to predict. Oops. Again. Maybe you should use the detector. Will indicate the thickness of the structures. Ja, men det låter klokt. Oops. To the frying pan. Man får inte gå när man har detektorn uppe. Så snett hit. Damn it. Jag använder ju detektorn. Take a guess, sir. The sinkhole. Jag tycker vi går på stabilt material. Det tycker inte spelet. Okej. I'm gonna sound like a broken record, but the oceanic forms here are similar to those on Earth. So there should be similarities on land as well. Similarities? Life, Astrogator. I still think there should be life on the surface of Regis III. Det är ju spännande det här. Hur ska det sluta?
Högersidan ser ju relativt stabil ut tycker jag. Vi ser om vi kan få det funka. Eller är det att vi springer? Ja, vi får se vad det blir för betyg på det här. Vad tycker ni det känns som i genren? Tycker Waka ska förlänga kvällens stream med 15 minuter? Säger Visual Prick till en väldigt trött Waka. Vi får se. I found some abandoned items. What items? What do you have there, Yasna? Something he shouldn't have left behind. A telemeter and food rations. Agreed, he shouldn't. It's illogical. I can see the relay up close. Looks broken. This is starting to look like a deliberate diversion to me. He may be right. The question is, who's behind all these disruptive activities? That I don't know, sir. Man blir ju nyfiken nu. Nu kommer vi nära footprints. There are more traces. Handprints. This time handprints. And a drop detector. What? Did I hear you right? Yes, sir. You heard correctly. I'm afraid we must be ready for any eventuality. Well, that doesn't mean you should assume the worst. I still believe you'll find the doctor. I found something. Again. I'm listening. No one of sound mind would decide to go down this way. And yet Gorski... Finns det en väg runt? Har han också blivit knepig i huvudet, tror? Det är kul att testa spelet. Grafik skräpet på min sida av streamen, men YouTube skräpkom med en kassel inne hos mig. Jag förstår det. I have to turn back. Det sänker ju videokvaliteten en del. För att ta ett snack med golvläggaren. Ja, verkligen. Golvet här var ju inte lyckat. Eller hur? Och ni ser, här har vi återigen att det kommer ju gå åt pipan med golvet, men vi testar. Okej. Oh, those sinkholes again. Hon har fallit mycket. Du måste ju spela färdigt ikväll, säger prantare. Är det för spännande? Kan inte någon googla upp how long to complete? Kan du kolla visual? Hur långt spelet snittar? Det känns ju som att vi ska klättra upp här. Men icke. Tunnel här. Ja, det blir ju antiklimaktiskt och inte få veta hur det slutar. Håller jag med om. Vi får se. Finally, I have his position. Nu är vi i alla fall nära. En till. Jag vill i alla fall hitta den här. Jag vill i alla fall hitta den här snubben vi söker efter här nere, för jag tycker det är alldeles för spännande. Gorski, are you here? It's me, Yasna. 2 grejer på sändaren. Ser ni det? I found his backpack. You know what that means, sir? Yes, he's without oxygen. We must hurry. Almost there. Han ligger ju här. Han hänger här. Got him. He's not moving.
Han andas. Smart tänkt. Gorski! Gorski! Look at me! His eyes are closed. Is he breathing? He's alive, but barely. Did he react in any way? No reaction. He seems unconscious. Gorski! Come on! Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Ja, nej, 5 timmar blir en lite väl lång stream, men vi ska ju få upp Gorski nu i alla fall. Men man vill ju veta, eller hur? I'm pulling him out. Done. He's out. I activated his SOS. You should pick up a transmission with his parameters, sir. Well? No, nothing. The transmitter in the suit must be too weak. Should I retrieve his booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. We have to do it anyway so that Hopper can land in this maze. Have a we've scanned your surroundings. There's an open area nearby. You have to move Gorski there. The probe will guide you. But he's not stable. I must share my oxygen with him, Astrogator. You need a spare for that. The protocol doesn't provide for connecting 2 suits at the same time. Vi ger vårt ändå, vi är hjältar. In that case, I'll give him my tank. Negative. I won't allow it, Yasna. If you faint, the doctor won't count you. The membrane looks intact. What did you say? I didn't hear. Hold on, Gorski. You're still unhinged, Doctor. Please repeat. It's nothing, Astrogator. Some static on the line. Får jag hjälpa honom, känner jag. Mina kära FZ-are. Det verkar som att det är långt kvar på detta äventyr. Men det har varit en ära som alltid att få streama för er. Och jag hoppas att ni har njutit av detta spännande äventyr. Att ni inte kommer att ligga och vrida er i sängen, funderades över hur det här egentligen ska sluta. För det kommer vi inte få veta ikväll, eftersom att det är ett rätt långt spel. Yes. Om ni vill så får ni gärna gå in och skriva av er på FZ.se om streamen. Vad tyckte ni? Hade ni roligt? Vill ni se mer av spelet? Och så vidare, och så vidare. Yasna är en trooper, det får man definitivt säga. Vad tycker ni om spelet? Chefen verkar ju inte direkt prioritera sin crew. Vad är hans endgame? Nej, ja, man vet ju inte det. Man vet ju inte det. Nu blir det dramatiskt här i bakgrunden, som ni vet. Håll ögon och öron öppna på FZ.se. Glöm inte tumma upp så att vi kan ses snart igen. Jag lämnar er med en cliffhanger. Sov gott och tack för att ni tittade. Godnatt. What was that? Astrogator, I'm underground. It's hard to determine my exact location. Novik,
Do you copy? Base, come in. I'm sending an SOS. Anyone, please. Okay. Stay calm. Just keep it together. Heartbeats racing.